Joan Cabré är en av vår tids främsta katalanska författare. Hans första roman på svenska, Jag bekänner, en helt fantastisk roman där en fiol spelar huvudrollen, berättar om livet i en liten by i Pyrenéerna. Jag bekänner gjorde Cabré till ett namn också för många svenska läsare. Och det är inte att förundras över, för Cabré han är den där sortens författare som ger alla som har tappat hoppet om romankonsten läslusten tillbaka. Han är en epikens mästare som har förmågan att skildra människor och tidsepoker känsligt och detaljskarpt. Men hans berättelser har också en fantastisk dimension som lurar i skuggorna. Även hans senaste roman på svenska, Rösterna från floden, är fantastisk. Även denna roman utspelas i Pyreneerna där läraren och francoanhängaren anhängaren Oriol 1944 mördas av gerillan som rör sig i Pyrenéerna efter spanska inbördeskriget. 60 år senare hittar en kvinna Oriols anteckningsböcker som legat gömda i skolan. De avslöjar vilken roll Oriol egentligen har spelat i byns liv, men de berättar också om mod och svek i den lilla byn under det uppslitande inbördeskrigets dagar. Det här är en stor roman som kräver tid av läsaren. Den är inte ett dugg svårläst, inte ett dugg, men man sjunker in i den. Och den håller ett långsamt, nästan hypnotiskt tempo som man som läsare vaggas in i. Det är en riktigt härlig sommarläsning. Den återlämnade flickan av den italienska författaren Donatella di Petrantonio har liknats vid Elena Ferrantes Neapelsvit, men det är faktiskt orättvist. För att den återlämnade flickan är ett litterärt verk som inte behöver liknas vid något alls. Huvudpersonen är en ung flicka som när romanen tar sin början blivit tvungen att återvända från det medelklasshem där hon har uppfostrats till sin biologiska familj som tillhör en fattig arbetarklass. Orsaken är oklar, den enda förklaring flickan får är att de biologiska föräldrarna har velat ha henne tillbaka men i själva verket tycks de inte bry sig ett dugg om henne. Vem är man om man inte hör hemma någonstans alls? Ja, flickan hon försöker på olika sätt hitta en framkomlig väg i sin nya situation, men det är inte lätt. Men så småningom så utvecklar hon samhörighet, framförallt med sin starka, modiga lilla syster, men också med de tre bröderna och den biologiska moden. Det här är en roman om familjeband, om vikten att höra till och få finnas i ett sammanhang, men också om att växa upp i en fattig arbetarklassmiljö. Jag tyckte mycket om skildringen av hur flickan gradvis vänjer sig vid sitt nya hem och hur närheten växer fram mellan henne och några av medlemmarna i hennes nya familj. Det här är en riktigt fin roman om att växa upp under svåra omständigheter, men också om att klara sig därför att man har hittat fram till en egen identitet. Jag ska snart begå mitt livs första fjällvandring och har naturligtvis med mig den här boken, Fjällvandring åt helvete av norrmannen Are Kalvö. Den har undertiteln En norrmans motvilliga försök att lära sig älska naturen. Det är en humoristisk och riktigt riktigt elak uppgörelse med norrmännens nära relation till naturen. Arek Halvö är en av Norges mest populära ståuppare. Och för några år sedan började han, som han upplevde det, förlora sina vänner till naturen. För En efter en troppade de av medlemmarna i hans grabbgäng som han hade gjort alla sina krogrundor med. Istället så börjar de nu gå på tur och lägga ut bilder av skidspår på Instagram. Vad var det egentligen som hände? Enda sättet att förstå det och pröva på själv, resonerar han och drar med flickvännen till Jotunheimen för att fjällvandra. Och det är inte så att han tar en liten provtur, nej, nej, han går in helt och fullt för vandringen. Här ska inget lämnas ogjort. Upp och ner över en halv fjällkedja med avslutning Galdhöpiggen, det dröjer inte länge för en flickvännen, med viss vana av fjällvandring ändå, slutar vara så där irriterande positiv som hon tett sig under förberedelserna och blir lättretlig och sur. Men det är inget mot vad Kalvö är. Snart har de avslöjat att alla andra vandrare som Judasar som ljuger när de säger att det är lättare att gå längre fram. I själva verket resonerar de, är naturfrälsta de mest bokstavstrogna religiösa de bara upprepar samma klusor om och om igen hela tiden. Ja, det här det är en lättviktig men rolig bok om storstadsmänniskans kluna förhållande till naturen.